Jeg får nå vise noe av det som jeg har innenfor tekning og vattenlider akvarien. Og jeg er alltid fætan at jeg skal ikke fornekke til ta i tegne man tekst i tida. Jeg har det grunnlider som oftast er det til eneste du bruker for det. Viskpigmenten er god nok. Og her er artgraf fantastisk. Her er en set her vi grunnlidende løy. Det er øyelig og størst pigmentere, og du får blanda det fram til alle lyder. Og hatt det er så i grunnlidende, og ta sammen fast her i carbon black, som er djupt, djupt, djupt svart. Og så er det grafitt grått, og ta seg at det er svart, men det er mer ivrig at det er perlemors som blodjanter eisnever. Og så gjerne er rett fort. Fungerer eisnever som akvarell, rikar ølja vel til stora skitser og tog lukt her beid og teknar vi her som kryt nå og vattnet ut av denne. Og hertil er så eisne blyanter som eisne er vatten oppløsligere kunne godt brukes bare torst utan at ut vattnet men og her på samme hot her er en 2B og en 6B og så er det en karbon og karbon er som sagt krunka svart. Så er det en stikk, altså et kryt, grafittskryt, som er øyelig lekkert at gjøre eisene tekner etter sugene og sånne. Så får jeg graf, krytene, eisene, kvitton og grafitt og leis. Så er det et graf klumperen. Dette er en leirklumper jeg tekner vi, heter jeg tekner leir, så gjerne vidt Lidbrygte presenterer jeg artgrafvørene for føringen ved å importere det og at det var verst over innenfor det. Her har vi haft nekt til dem til å opprona verst over som er veldig sannsallig til man bruker det. Det er svansått, det er skite og det kan begge brukes opptorska som forskna, som vått eller som torst og vått. Og på den måten, et fantastisk produkt å arbeide vi, som eisende flyter det til du ikke hever til store lykende kontroll som du hever til dem til du sitter gjennom blodet. Og vi elsker store ting og ekkel ting her i Lidbrygde. Her sitter den en grafittstift som er en klumper. Det er simpelt enn en pilsa oppe på hendene maten. Helt tjukt og helt størst. Lekkert å gjøre store kollasjer og å tekne størst vi. Så hatt er en XL-stikk. Og ettersom vi nå er jo til store, så får vi dem til kålen. Og det er her. Her er helt den største. Hun er halva meter lang. Og hon er 40 millimeter, nei, centimeter diameter. Og vi mynda der at tekna en stor tekning på en valdianvegg som er klart vi pappor. Og ja, så at her er giant og til willow carve som gjør her. Nu tar jeg lykke at torska meg fingrene. Så var det rein. Og kommer vi så til papper, så har vi ordentlig lekkert beinfang akvarellpapper som har struktur i. Dette er 146 gram. Og dette er fast eisende i storen ærste som her. Dette kan skjere stunder eller grann. Dette er så eisende i så står den ærste i 200 gram. Så det er nekk herrer jo i. Eisen vi en struktur jo i. Øyelig godt at være det var. Så igjen er det en blokker som at jeg sa mixed media, jeg kan stå bruke alt. Jeg har bare selv at mixed media ofte er at det ikke husker så godt lakryl, men til vatten og til tusj og til penn og til blodjant og alt sånt. Og det er jo tveimen i muskens støtten her, og det er fjøre dyrskoi. Så er det en sketchblokker som jeg snir her. Han er vi 100 ørskoi og heter 1 gram.
vanlig gott teknepapur, allt papur er syrufrutt og pH-neutralt og litekta og hva det skal være. Og han jo så eisen en større, med en større blokk. Og så her det hesser her teknepapur som jeg har her fra eisen fra Beinfeng, og her det tretvig, og dette 140 gram, og det eisen kvitt, men ikke krita kvitt. Alltså, inte hysterisk klorid. Det är. Så har vi akkurat finnit här. Fitta föknar här. Detta är vi tjukkom papir. Detta är ordentliga läckor till att göra. Det är akvarell men eisne maling och klipp och collage och imist, prepp, steppling och allt sånt. Men det är utvecklat som ett akvarellpapir. Tjukk, läcker bok vi en lastikus som för törster och handlar vi. Och heter er så vanligt. Och så är eisen ett lite akvarellsätt vi en hoppa som är fyrta handfärra. En liten pensel är eisen i. Och jag har själv att detta är ett fyrt sätt. Här så är det sekundär liter bland er i förvägen. Men jag har hattar att vi är en sån sätt är ett rättliga en fit kombination. Och så har vi inte störst urval av penseln, men vi har ett kottman sätt här. Här som är en fläter och en viftepensel och en rundepensel. Som är eisen huskar sig väl samman vid hästen här sättet. Så det hästen som eisen behöver vuster till akryl. Detta är genialt. Detta är en palett. Och hon kan brukas till vatten, hon kan brukas till akvarell, hon kan brukas till akryl. Och hon är sådär snar en låg till ett låg om man som är ordentligt nätt av lite av. Till inte en lockmekanism eller när det är ut. Nätt att täcka av. Och i mynda där, att pigmenten i till dem som är så stärsk. Att du kan fylla där vatten i ett hål ner. Och troliga kött. Lita vatten i oja, så du kan faktiskt göra det till ett egna färgkjol vid vatten i oja och vi ödlom färgskalon i mittlena och här är eisen kanter och här så du först haft ett störst vatten här och störst vatten här och låter här eisen vi ska alla så arbetar man störst vid akvarell så är detta ideellt att ha liggande men ja. Men eisen bara som helt. Och till att hon lockar på hentamatan, hon lockar och äter det för nyer och vippar ut i kanten så får dappas det inte till som är roligt. Och akvarell är ju så att för det här om vattnet får dappar och storsnar upp så är det bara till att bruka dem efter. Ja? Så att detta är fantastiskt om man fick snäckt vid akvarell. Och så är självande fixativ från Winsor & Newton. Den ska vanligt fixativ 400 ml som är i bruk. Detta var det innanför teckning och nu glömde jag pura att nämna det att Sean Kohl, Willow Carco, fast eisne i packen och pentamatan. Här är det 12 och som är ju mittlen tjej till 12 mm blanda. Och här som förrån här är det 12 till 8 mm, det vill säga det är tjukt. Och det är 4 mm i hälsan. Och här är det 6 medium, det vill säga 5-6 mm i hälsan. Och här är det 6-9 mm i hälsan.